Tjena, tjena! Nu kommer jag här med en ny video på min kanal. Och i denna video så tänkte jag berätta lite om typ så i stort sett alla YouTubers som har dröm. Och jag vill börja med att säga att videon inte är sponsrad. I alla fall, vi kör igång. Har ni hört talas om YouTube Red? Ett nytt YouTube, om man ska säga. Som man kan köpa för cirka 100 kronor. Då man får på köp, liksom på den prenumerationen, får man typ så här olika serier, filmer och dessutom så får man liksom typ så här reklamfri YouTube liksom. Man ser inte reklam igen liksom. Just nu så är inte YouTube Red nått Sverige än. Inte vad jag vet i alla fall, det ska det inte gjort enligt deras hemsida i alla fall. Ingen vet heller när den kommer släppas i Sverige. Men i USA så släpptes den oktober 2017 tror jag någonstans där. Om jag minns rätt alltså. Så YouTube lovar reklamfri YouTube-användning. Kommer liksom typ såhär YouTube Red göra det svårt för alla YouTubers? Det finns ännu inga svar på denna fråga. Och eftersom att det då kommer vara reklamfri så betyder det att YouTube-användare inte längre får betalt via reklam som kommer upp i video. Eller? Om liksom typ såhär man köper liksom så. Via ett program som döljer VPN kunde jag få tag på en early access för cirka 100 kronor. Jag köpte den för att jag blev lite nyfiken på vad det var för någonting. Och då stod jag på det ungefär en månad. Och ja, som sagt var så var det reklamfritt. Och man kunde så här, typ se lite speciella saker, filmer, serier och sånt där. Dock inte sånt, så att normala saker som finns så här på Netflix och sådana saker, det blir Viaplay och sådana saker. Det är inte sådana filmer typ, det är mer barnfilmer just då, det jag kollade i alla fall. Det var kanske early access. Då kunde man prenumerera på en speciell kanal där alla typ så här, serier, filmer och sådana där sändes då på. Den speciella kanalen, den är till för filmer och serier och sådär. Just nu när det var early access så chansade jag bara på att det var liksom bara för barn, eller för att de också tänker på barnen först, tror jag väl. Och sånt där. Och det kostar ungefär 100 spänn i månaden i svenska kronor. Lite mindre tror jag faktiskt, om man ska vara ärlig. När man går in på youtube.com/red så kommer det upp en text där det står YouTube Red är inte tillgänglig i Sverige. Men här är ett smakprov på våra originalsidor. Då kommer skärmen kan man säga lite där på deras kanaler man kan prenumerera på då, när man har betalt. Och jag har frågat YouTube och YouTube går inte heller ut själv med när det kommer släppas i Sverige. Det låter faktiskt som ingen vet om när det kommer släppas, eller finns knappt någon planer på det än kanske. Men i alla fall, early access kan man få tag på om man har VPN-döljare, alltså typ såhär, för att säga ett sätt som döljer liksom vart man är. Nu kommer en fråga som kanske många av er undrar nu. Vad är det hemska med detta? Varför är YouTube Red så dåligt? För er som håller på med YouTube, eller känner någon som håller på och har sett lite om vad de gör och hur det fungerar, vet något om YouTubers, vet något om hur YouTubers får sina pengar. Och framförallt är det ju utav reklamen som spelas upp i videon. Och tänk om nu YouTube Red nu tar bort reklamen. Hur kommer den som jobbar med YouTube få inkomst då, kan man undra. YouTubers lever nästan helt på reklam som spelas upp i videosarna. Det är så man tjänar pengar på YouTube, bland annat liksom. Det finns andra sätt också. Alltså, och man kan säga att de allra största YouTuberna, såsom typ PewDiePie och många andra, kommer att klara sig om det här skulle hända. Eftersom att de är så stora och då har de troligtvis så här, typ, så här, många företag bakom som sponsrar deras videos. Liksom, typ, så även om de tar bort reklamen liksom på YouTube liksom, så kan de fortfarande få inkomst via företagen som sponsrar dem. Och de som är mindre, visst typ så här, kommer vi klara oss liksom som, om YouTube Red skulle komma in i Sverige liksom, kommer det ta över allting så inte vi slipper? Eller så inte vi får några in pengar för per views eller sådana saker typ. Det är en fråga som liksom, många ställer sig just nu. Så en av frågorna är typ nu som ni vet många tänker typ så här, om det skulle hända liksom, om det skulle vara aktuellt att YouTube Red kommer in i Sverige. Kommer YouTube att stå för alla typ så här löner som kanalerna har? Typ så här, för man kan kalla det för lön, jag vet inte om jag ska kalla det för annars liksom, men jag kallar det för lön, inkomstlön, liksom sånt. Typ, ja, så kommer YouTube stå för alla extra inkomster eller kommer min kanal gå i konkurs? Det är det många som undrar, det vet jag. Och varför använder jag uttrycket konkurs kanske? Ni undrar, det är bland annat för att när man är YouTuber så lever man ju på reklam och sådana där saker och företag liksom typ så här. Och många kanaler liksom så här, YouTube-kanaler liksom skapar ett företag bakom sin YouTube-kanal. Bara för att stå stadigare på marken liksom. Med mindre betalat i skatt och lättare för andra företag att sponsra och sådär. Och om man då har ett företag och sen går det inte bra för företaget, vad händer med företaget då? Jo, man går i konkurs. Den stora frågan nu, hur blir det blir det för YouTube när YouTube Red kommer in i Sverige? Det är den stora frågan just nu. Men i alla fall, det var allt för den här videon. Men gillar denna video så lämna en tumme upp och lämna gärna en kommentar om hur tror du det kommer gå.
för YouTube när YouTube Red kommer in. Prenumerera också så blir jag väldigt glad. Så hörs vi i nästkommande videos. Hej!